Hei tid, så det atter her vi har nødt som parst av Gjerstamål. Og vi som vant, Anja Hansen, som tek seg av at takke opp og at redigere og klippa til. Og så det Ronny Petersson, som tek seg av tusen vi vil jo gjøre, Paul Ferre og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Så, og dette her jo som sagt Gjerstamål, så jeg får spille Paul en affær kveld, og jeg ligger hånden av Gjersta i det. Det också om att det i Rembrandt 6. Han talar om hur vi skulle rockna. Han säger här i vers 9, vi vet ju att Kristus efter att vara risen offren och dig och dör inte mer. Dejen rävor inte långt i vrån. Då är det som dör han öjnanför för synderna. Men livsåt lever han för gott. Och så kommer det här som vi också om. Så la skulle ösna tid rockna till som dig från synderna. Men livan för god i Kristi Jesus. Och så säger han, lät det tog inte synderna råa och i dejliga likam tyckare, så till loja till och i listan tess. Också med det här att så la skulle ösna till rockna tickon som dig från synderna. Att det är uttryck här att tog vi det därifrån, men vi skulle rockna någon att vara därifrån. För att ta som ordrotter som han höjer skulle rocka det. Akkurat. Vet ni också om att det är? Ja. Jo. Jag har alltid vid omkring in i att jag syns. Ja, jag har alltid syns det. Ja. Och att det här häver av metall står en tutning för och att få fätter akkurat här så. Ja, vet du. Akkurat det här. Ja. Vi kunde inte rockna vi också själva. Det har varit helt galet alltså. Det är nog så exakt, men det kunde inte. Nej. Och särskilt inte tog vi det dig. Alltså efter Kristus har rockmat. Ja. Det är ju sannlesen, det är ju verlesen om okkon, att vi trycker på han, vi honom dig från synden, ja. Men det är inte alltid det som vi halter att vi upplever och göra tillvärd, ja. Nej, men man ska vara tog han säger att vi ska rockna. Jo. Tog jag vet halta att nu har hon ordentligt livet inte med alltså. Det släpps jag i så tankarna det det plavar mig, ja. Det ja. Alltså här tåsar han beinlagt till och tillvitan. Ja. Han tåsar inte till några känslor här. Slett inte. Nej. Men till att vi ska rockna, och vi rocknar inte vid känslorna eller oj känslorna. Nej. Till vi vet när vi rocknar. Det är alltid säger den där som vi tar upp ett här att jag nämnde vi med att han hej var för älskare jag säger vi med men som om att nu var han inte så myra. Ja. Och för älskare det säger oss inte. För alltså. Ja. Alltså åren alltså. Nettopp. Det blåser en hoppa. Och jag tycker att vissa kärleken inte för i viljan. Som vi tar att locka tjäna för var det land. Så bestilla rockna alltså. Du kanske rockna vi att du klarar det. Men så Jesus är för det så och alltså är vad som man kan ta sig så som Jesus det han är ju god så han är det då. Men tar han löser han och i Filippre han 8 och 2 ja. Och han säger samma sinnade väldigt text som Kristus. Han säger där vi tog ända mål. Ja, nu kommer det något här då. Samma sinnade väldigt text som Kristus. Ja. Där han var inte så god. Så rocknar han det inte för rana eller jävligt gods. Alltså självon säger han ontan tog och gör så var han som tjänare. Och tar han var syns fram som människa så sätter han sig självan lagt. Så han låg inte dig än jag kross dig. Tog ju godtasen sätter han inte högt. Och ger vi honom namn som är alla namnen är. För att i namnet Jesus först när ska bortas. Tar det som himlen nere och tar det som jag gör nere och tar det som inte gör nere. Och kvar tunga ska götta Jesus Kristus är Herre.
Och hur kände det? För tunga ska jag alltid att Jesus Kristus är god Lord, ja. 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 Så här ligger näka som han rocknar i. Ja. Han rocknar inte för ran. Han rocknar inte för ran. Alltså han vill ses ontan att vara som god och bli människa. Ja. För jag vet att Øystein skulle komma in och hämta rockningen som han är. Men själv var det först för jag folk om att ta sinna det som han öjer då. Och det må vi få oss till. Visst man. Men det tällar mig till mig till att nu rocknar det nu till som till öra rockna. Ja, det är pura sannhet. Vi människor öla sammansätter skapningar för att se det på tammatan. Och kvar vi bäj hava vit och vi hava känslor. Och bäj är nejo. Men man kan nästan säga bäj säga först och slut, men det måste arbeta samman. Och jag husker om att det tog så om att vara förälskade. Ja. Och det är ju en nödvändig process för två som ska komma samman. Då utan tandparsten så kan det vara tungt. Så kan det bli för berockna, för utrockna, för utspekulera. Ja. Ikke tror jeg, det er ikke nøyet akkurat. Jeg leser de søvnene om Masud, iraneren som flyttet til Danmarskar, og her ble han så tryggvant. Jeg møtte Jesus, ja. Og så forteller han om hvordan han ble gifter, og det var som det var vanlig her i heimlandet, det var arrangeret. Det var ikke teipei som hadde, men det er fullt så fyrt for nøren å lykke av alle. Så det är en verklig asmer till i hem, men tar vi räknar vi också vanliga matstockar. Så är det dessa känslorna som vi räknar öliga högt. Jag har att samma lukna det här vi kärleka lukna till vi tändra en grill. Tror att vi vet att vi må ha tar vi ta en kolgrill en ordentlig grilla. Så må vi ha flammarna ordentligt upp. Och det börjar ju alltid vid att ganska bara nägg röker och höga flammor. Ja? Men det kan inte bruka till snägg. Det är inte för en flammarna har lagt sig och gloven är ordentligt kommen i kol. Ja? Att vi kunde bruka grillerna. Och så är det alltid eisne vi får älskelse att det börjar öjla flammande. Och ta mat till, för jag sätter eld i. Och ta ju så gloven är blivit ordentlighet. Ta det nästan lukka som att ta det till viljen som kommer vi på att nu är det inte bara känslorna, men nu är det viljen eisen, ja. Vi vilje hettar. Att det är inte bara ett stort förälskelse som ämse till dem synker. Han räkar öjla rätt här om liv. Jag har alltid det här debatterna, men det minns inte. Det är annat han sagt. Nej, det är om liv, ja. Om han ser som unger så ser han så en hon ska vara moin och jävel och Jessu Bilsen tar ur hoan och fära och hat det här är så löve men så är det två och ta blivit det och ta det känslan skulle sjåvande helst vara att löve men det är inte nog vill man till och så är det vi till antaliga förhåll någon vi kärlekan som vi da svär attropa till Jesus. Men ta køyrer upp antal viljan och särskilt nu chamera. Att förlösen säger nej alltså du kräver några mer då. Det ger en ordentlig alltså. Och i mun och likam ja till han. Så upplever vi det att det var efterfri här som känslan. Att det också att få några olika. Men som en man så jag tutningen är det som nu markeras eller han som nu man vitchast och det som nu tar vi hetta och hit. Och så vi är det upp
Jag säger känslorna och ta för väck. Och to fäst. Och det var det just som är. Och jag tar ju jag skulle vita en syster någon som är riktigt sjuk och över det. Och så la han sjukstunden, så färdig jag vid henne. Men av vännen så är det sådana folk som horen är öppen och tar sig till det. Och jag kommer sagt nu och så kan du inte stanna väl affären in. Tog jag här är det en särlig personer och här lite en trutjeraträtt. Och så följde du bant men du sätter ner att ja, detta var det. Detta var det jag skulle göra först. Men det var inte det och i tanken om att börja vi. Du har inte kommit här till som den systern ligger som du ska vita. Och den upplevelsen och i vidjan henne att det är så nekv. Nu är det ångat för nekv. Tog hästen törva till och hästen törva till och hästen han ser inte ut att ha så stor intresse. Men så först var bia harst. Och nu vaknade Atler och så särst att en fjäri är som tog vänt riktigt till. Så han må få ett extra farväl alltså. Ta det färdigt ut då. Och ta först ut. Så nu kunde vi kalla det att han som börjar gott versk och i där. Han vill fullföra till det är Jesus Kristus. Alltså han ska fullföra det, säger han här. Ja. Flipper han. Och är det visar att han som börjar gott verk till hon ska fullföra det till det är Jesus Kristus. Säger Paulus vid här som kanske var trek. Men alltså treklagen han hever en underfull anverskan av att det känsla det. Först verkar det som om att du blåser inte flower eller inte. Ett lavia och en snära. Gänge tusen har en tankon. I samband med så tycker jag mycket tjänast då. Nej, det gör det inte. Men det är lika som oj till gamla människor när är underlåta känsla. Känner du? Jo. Jag vet att vi underlåta. Och inte klara det. Och netto tandkänslan, alltså oj till gamla kan vara öliga stärsk. Inte missa tätsch. Och man missa tätsch. Och hon missar bara tätsch hvis du färdst gärst värst. Är så här? Akkurat, ja. Det Jakob säger det här i ändan av första kapitlet att han som skår in i fullkomna lovfratsesens. Alltså, jag har lovat allt, men inte alltid det kan säga han. Och jag har lovat allt, men jag måste inte lätta förvalta mer. Så här. Och just när det ligger till att han som skår in i fullkomna lovfratsesens så heter av ett höj. Så han är inte glömskor höjrare, men gerar versens. Han ska ha sällre versen. Det är nekva vänner som får i, men du ska in och sa att det är må vinna. Och så vanta. 2 år. Ja. Men det skulle nog snacka till. Jag minns att det skulle föra vidare ser systrarna och hon. Och jag tror vi var hemma och nu är det nere. Och nu kommer dottern här, där är kommen och till stångt. Nej, mamma är sjuksån. Så. Och så får det bara ta sjuks. Tog jag att hon säger det. Det nu visste jag inte att jag vet inte om sin. Ja. Och så visste jag så kom jag ut satt och säger jag Paul Sverige nej han var ändå inte. Så är det vi efter för hiden och förra. Ja. Och det ständrösten som du nämnde en dag men du sa det här. Det naturliga som är alltid först. Och så det antalet. Det naturliga som först. Och så det antalet. Ja. Det är det som man säger här i upprösna kapitlen. Ja. 4:15. Ja, 15, ja. Ja. Och det är så ekvigt gott att man kan läsa Gustav Fridhelse och till fullkomna lovfratsesens som hon är. Ja. Jag också Paul att vi har så för som du nämner här. Ja. Här är det alltså här atterhalskänslorna som runt att hålla det åter här. Men viljen jag där.
han tog iver, og fikk fatt ut av en god kjenslen. Ja, akkurat. Så at du var ikke ånøkter til du får ut. Ja, slett ikke. Første måte, da. Ja, det känns som man säger. Ja. Ja, det gör vi underlåta han alltså. Det man tappade och man bara en dronk alltså. Är bara slonkat det med domsta så börjas. Det tappade allt i lycka va. Så vet. Och det är inte behärligt va. Och så heja då. Men det är vär så vojkor. Det var så vojkor säger man har vigglat det aldrig. Han arbetade examen vem var det i Alterdam. Och han säger han är onkan säger man. Och så vojkan man arbetade så nek. Om med. Och vi med säger han. Vad man inte då? Gustav man inte alltså. Han var inte att han matade att han grundade det tog att jag var så starkor att jag arbetade och jag lägger min kropp på en väg. Ja. Så jag sa att jag var vid att vara starkor. Ja. Men ja, vilja styrken. Ja. Men jag har ju alltid räknat till mina styrka vara vojk. Det passar så väl in i det antaliga. Att det är vojkor i styrkor. Men det är värre i oss nu lika med alltså. Det är röstestigar vi malar och jag var när jag i 16 år då skulle man kunna orska nek va. Så tar jag rätt till sig så stora hövstenar och tar och gör det ur tempri och att ligga ute och var tunchera. Så sarsnäta för egen och mamma tänkte jag komma upp och till hatten att få till det inne så jag tog det av med det. Så ja. Och ta sarsnäta allt för egen men så gör det bara rick och så visste jag att jag dött in mot huset. Tar man vojkar. Ett var stian och öla tunchers. Det var det. Ja, öla tunchers. Ja. Ja. Tycker vi att du vill själva vojkar att du klarar att hantera såna stian. Ja, men till vänjen som måste som gör det. Men nu har jag känt att jag nek var. Och jag vet eisne att det vilja sticken där till att göra för förbud det som ganska de flesta av okon öron hade gjort. Ja, det har jag inte men alltså vi känner onkra annan person eisen som heter samma. Ja. Men det är inte nek, men det är en handfull som danskar säga. Ja, det är så märkligt bara som jag också om det ringte till toin här ute i Ronavik. Och jag minns som jag var inne så kiropraktoren när jag la honom. Fysioterapeuten han det inte och så visste jag bara en vägen till jag snackade till att jag skulle till Havnar. Jag skulle föra en första reningsservice efter bilen och leta han in som tar till Lantmär. Och så skulle jag ut av lunchkrysset och få att ordna vid höjrapparaten. Så nu kommer påskadener och vi kör höjra. Det är näka var det uppe i heilet. Och så med han det heter höjra allt och är färdig ut av lunchkrysset. Nu kommer jag sig här. Sigfred och Foja. Esterloj. Och Sigfred är 8 år här Esterloj. Det är 8000 så Sarstek Harbor 8 och så bo Sojmen Bönten den gamla. Alltså jag Tofton. Nej Näsen. Ja Näsen ja. Och så är Sigfred Abbasson och Sojmen Bönten här ute till att det gamla här ute. Och han har en barn som heter Dia och han var lärare och till en tog så igen han dog och ta jag mente Sigfred att göra för när jag bara så någon tar han präster säger till han är livet att brödern Sigfred ska se några år han satt att vi kystna och han tog och kystna för att rösa sig upp och så väntade jag så här att följt någon och säger några om ett lägga ord om bara så och så sang han en sång som han själv alltid har just i samband med jag säger det för när han säger mer om morgon ett la förra part att han är bara sånt ju sanningen och tvärtsuchaffär och i samband vi tog jag mer så väl ägnar till avvis vi skiftar eller som människan ett lat att det skulle till gräva så det händer ölen näck var vi någon och han kom så in att vi och kom på och sitter här och han nämnde att han sände inte som var så som var nummer fors ett locksaret är väl så var vi
Och så var det kvart de var om och så framvis och så framvis. Och så säger han med mig, ja, Paul, du får inte ha känn, säger han. Jag säger, kvist tog att han har bruk för det där, säger han. Pekar upp efter det. Ja. Och han möter sådana människor, det är något speciellt. Ja. Ja. Till lite råpa. Mhm. Så vi satt och pratade och lycka till att han blev kallat in att få så höra på det. Så han bättre kunde höra Ektos. Ja. Ja. Akkurat. Ja, så det öppnar sig bara för jag fer man fer ångstans. Att här är alltid människor som känner det. Ja. Ja. Det är Det är av metallarna som känner det. Och du känner kanske de flesta av dem automatreisene. Ja, inte vid namn, men så också är ju med det här som vi nog tar fram. Ja. Det att du känner rå i dejliga likam tycker så till loja till och i listan Tesla så loja likam. Ja. Det dejliga likam som vi bära. Och så ser han här i 13 att jag är helt inte känner fram limer tyckare som vapen öratvisnar. Nej, jag är god fram till kun själv. Han ger mån och syntene och lika med någon till dejliga och byrån inte brukar det som vapen öratvisnar. Det kan ju grunden bara brukas till öratvis. Ja, att det ska akta det gamla hållet. Så säger han, när jag är god fram till kun själv som dig och ifrån dejon är de våren livande. Här brukar han att ta deja. Som dig och ifrån dejon är de våren livande. Och jag är god fram limer tyckare som var rättvusen här. Då sen ska det inte röra i tecken. Det är ju inte under lov, men under nej. Alltså det är helt otroligt att han har så stått om sättningen. Först kan få in till att lika mockara dejligt är dejligt. Och vi måste loja till och i listan till. Och vi skulle helt inte bjöa synden fram limer okkara som vapen öratvisnar. Nej, bjöa gode fram till kun själv. Nu tar sig han om en annan person. En handa. Det är den nutje personer. Ja. Och jag. Ja, vi bjöa gode fram och kun själv. Som dig och ifrån dejon är och våren livand. Och bjöa gode fram limer tyckara som vapen rättvisnar. Alltså, det samma limer som kunde brukas till öratvisar. Kunde brukas till rättvis. Ja, det är akkurat det. Tog sen ska det inte röra till kom. Och tog till det inte under lov, men under nej. Och vi loven kommer bara sannan av synd. Det vet vi. Ja, loven kan inte göra något annat än visa. Hur synd vi det? Akkurat, ja. Ja, men han helt faktiskt fram vi det här mynden om Marokna här. Ja. Han säger, nej, bjöd god fram till kun själv som teg og ifra dejon vår livant, ja. Og til tog at hatt jo Guds verleidje, vi Kristus. Og hatt Guds verleidje, vi Kristus, ui okkon, og vi okkon. Men vi må være vi på at eisne. Akkurat. Det kom han også inn og hesten Sigfred, at være vi på at. Ja. Alltså att Herren något lika med som ju sker och regna till hansara och jag skalt man säger tickara så är det hansara. Då är han och vidare åtta och det som man så säger var så stottligt alltså det. Och så säger han med mig och så är det lika mycket för jag mening man hever om allt möjligt. Og øysene lykka mykje hver man savnas då. Og godsbad, det er godsbad. Ja, akkurat. Det har herren og det. Og det er det som teller. Og det er det som teller, ja. Og det er det som teller, så vi skal råkna vi. Ja, nettopp. Her er det. Ja.
han sier at her nei, bjør god og framtekker seg som teg og ifra deion våren livande. Og hvis vi så færre 2 kapitler langt framme, her skal man ta seg med land om lov, løses anta og til og i kapittel 8, så sier han her han sier her, vi kan tenke vers 20, han sier, nå Kristus utikkon, så vust likame dett. Tægjer synden. Men anten lov. Tægjer rattvisen. Og så for han vujer her, og så sier at bor nu ante hansara, som reiste opp Jesus fra hinn og deg utikkon. Så skal han som reiste opp Kristus fra hinn og deg, gjøre eisne deilige likamtikkere livande, vi andasøyno som utikkon bor. Og her tåser han ikke om oppreisene fra den deg. Men her tåser han faktisk om deg og oppreisen og i okkara løyve, okkara vanliga løyve, okkara tilvære her. Og likame per definisjon, så det det på grunn av syndene, men anden fra honom som kommet inn i okken, han løyv. Og han sier det her, han skal gjøre et deilig likam til livande vi andasøynon som utikken bor. Så for Paulus det pura klart, og han røyner forklare om det. Ja, men han grøyet det, så det vel. Ja, det gjør han. Og han sier atter dette her, og det samme som han sier i 7. kapitlet, og i 12. vers sier han i 8, at så standa vi ta brøver ikke skuld til holde, så vi skulle liva etter holden. Så vi livet etter holden og skuld til dødja, men tid vi andan og deia gjer likamsen skuld til liva. Og her atter spurninger om liv og deia og i okkara tilvære. Ja, daglige løyve. Okkara daglige løyve, ja. Altså, alt dette her myrska, debra negativa som kommer fra tøy gamla og fra faktisk fra synden, ja, det rokna som deie. Det dett. Og vi kunne godt finne oss selv her, om vi altså, ikke gjør som man sier her, men livet etter holdt noen, tror jeg at her kommer alle andre mistanke opp, og alle ringhoksan, og vi blir nyebunden, og stegen 4 at rokna vi honom som hever alt valgt i himmelige gjør, så for det rokna vi alle møvelion, bei tjokken sjolvon og tja øron eisen, ja. Og så lever vi ut og gamla, og det deg. Det ikke et livende samfunn vi har. Nei, bare en melsa av oss, og det at jeg kan huske om etter holdt ikke mer, altså. Og til lykka, til å lykka holdt. Ja, lykka dette. Og, altså, hvordan mest den smak det hever. Det elskar at njauta til njauta, altså. Ja. Og mishotta og tjejenliga og pensla det ut og ikke man ta pensla ikke seg sjálva ut seg sjálva altså ikke pensla ikke med ut ta og jeg nei jeg ble sjálvrattviser ja og så ferdig ivrig til å pensla andre ut hvordan mislokka alt det ikke tøymene ja. Og det det vamlesligt alltså det ordentligt alltså ekelt som det plötsligt ser förra. Ja. Att du får en ringa smak om munnen. Bara vi också om det. Hur rävligt det. Men tog kört det god till handan hårt alltså. God sonen som vi nämnde vi flipper av någon. Han råknade inte för ran eller bojte att vara janlöjt gods. Og gjør det som en tjenere. Og han måtte gjøre som en tjenere. Det gode ikke tjenere, han til? Han sier et år, og det alt tjener honom. Ja. Men halt det. Det gjør det han opp i øynene for alle. Vi tar at sin høyleie rattvise og elskelige sånne gods tok av seg alle sin tømsins. Og bare han har bostra gått for oss. Ja. Ja, hvis vi hoksa om hvis vi hoksa utfratten her i Filippe Braunen
om det som hände, alltså faktiskt åren akkurat första föräldrar fotlösynta. Ta och Josefs angel. Ta vill han göra sig själv stor. Han ville sätta sig i Guds sted. Och det var synden. Här vi kom synden. Men för jag sikrar av syndene, så ger hin allmåttua. Han ger det överta. Vi är som du läser. At ta han var en så god, råknade ikke for ran av være jævnløg god, så nei, av seg selv må sies han undan, tog gjør en så tjenere, og være menneske og lykker, og ta han var stigen fram som menneske, sette han seg selv lagt, for faktisk at vinna av honom som ville gjøre seg selv høen, og her vi kunne løse åkken ut. Altså, det alle tøyene så øvått til som har vi god att göra och hans är vägar och imon till ta naturliga tjockon och tog det omvändning mat till. Vi må vänta okkon från okra lejon som man säger så här, vi måste tro inte och till hans tankar och hans vägar. Men hvis du också om att det är motsatta som du snackar om Jan, ja. Mm. Att jag hörde ögonen för när en tal och det när var så igen att ta upp och crossfest ska så folk crossfesta kongen artikeln alltså Jesus konkurrerarna och jag att det kom bara på släsan alltså ja crossfest men så ser det ner och Jesus talna. Jag tar en häcka av krossen om. Ta för det upp att stå i nyra krossen och präckva att du är sån gods. Och ta serien till att nu fick en ljusens angel som gjorde sig till näka som han inte var. Kalta fötter. Han sa att han vinner. Han vinner i jöggen av täp. Alltså det är fantastiskt. Yeah. Det minns det att det är snir tjejer. Ja. Jag kan inte minnas vad det var. Det var så omättligt spännande till alla. Det är en förlycka som är jökt något där. Samman vid honom som kallar sig Ljusens angel. Ja. Som myskar han och han fick där råpa krossfest. Pilatus. Kan det kosta i Pilatus. Och så sände kona Pilatus bo ut till han och ber han om vad sikten inte har vid näka vi enda rättvis att göra. Då hon är lie som jag går drömmer för hans skuld. Men råbtarra var vi ivelot. Och hvis du nu först in i Atlangods och då skår han innanifrån så sa du att det var en attlaj. Så han var lojen. Kjörtsvarna som tjänarna och blev människa. Bära vi till en enda mal. Så det ständer i brevbrevet och kapitel 2 och vers 14. Att vi tar bötnen det här lot vi hållt ju blå. Så fick han också samhållt lot i tog. För att han vid ejan och skulle göra han flånches som har väldigt ejan. Och göra allt det fru som har rastat för ejan och salta med alla lustig så. Helt otroligt verk. Ja. Helt visst. Alltså en öjlig sjönlöjkor med hände om en verlöjka som en ständer i det. Pura tryckor. Ja. Och hittar rittlar alla stan. Och ska fatta atlantan och ånka till rösa stad. Och jag minns öjsen är viktigt att han talar om det inte Esaias nutchet ett här laget han tossar om att gör en skrattnar, han skrattnar, gör en riar, han riar. Ja. Och gör en hon ska fattla och ånka till rösa sig att. Men det är en tal som han är om att det här. Det var öliga märkligt alla. Då hon viskar akkurat som om att det var så vereligt på en vägen. Ja, ja. Är det något att lära dig? Ja, ska vi veta. Ja, det sägs 40. 40? Ja. Och 40 nöjtjan. Nöjtjan, ja. Ja, det är helt en standande alltså. Att han talan och hända ner i
onker uttryck här som jag minns från att jag talar i. Det var det så onker, helt onker og kjente ikke nek til skriften her, men jeg har så øyne nekva taler. Ja. Det han sier her i første vers, Herren tømer hjørna, og legger han i øye. Han omskifter utkjønt hennara, og spjeier teg som har henne bygg. Ta gonger prester som falt, herra som træle, fru som trælkvinno, seljara som kjeipara, landgevara som landtekara, åkrara som skoldra hansara. Tømt, ja tømt, skal gjøren vera, og rand, ja rand, tog Herren hever tale et år. Gjøren syrkjer, og fallnar bort. Gjerar og gjørmaktast, og fallnar bort. Hinne mæta mellom falskene gjøren gjørmaktast. Tog gjøren vannhalk, og ikke tøymlige henne byggva. Det var bråte launar, men dratten og vi, bråt i en evig sottmala. Tog tærer bann gjøren opp, og teg og i henne byggva. Nøyast av bøta tog støytjas jærbyggvaner av hita, så best få mennesker ved etter. Og så framvis. Mm. Så talen helt han til det. Jeg var helt omgrøn, 20 år ganske. Og minnes han en. Og til ångat fær fram her, og ta en jo kanskje 85 år at han har også om så vel at det passa. Ja. Det hon var tømt, og hon var merksøyen, som vi sier om en menneske som. Ja. Ja. Det alltså det är ganska ångant så närvarande som i det. Tog 18-4 för 3 heimsbardian. Han är inte ogrundaver. Tog att i mån till sätten heimsbardian så är vapnen det kom så långt att människa självt är först 4 att öja och tömma hjörna. Och det är en ötte så vi forståelige, og jeg sikker, man fengar av tog 8, så bare en vever å slippe bort ur hånden. Og det at vende seg til hans som hever alt valgt og i himmel og å gjøre. Tog at mennesker slipper ikke selv å være så lengt som det vil. Det ligger fast. Så selv om at altså, ja, vi har haft fri och så när jag här och alla lejon att ingen huxa allt om att det. Och alla löje är vi renner nog in i så pandemin av corona. Folk homla bröter alltså tillvärna chokon. Men så här så det av och det är inte en gång allt det här så av så nu kommer en helt mycket vant upp. Så jag har inte näkar av kunde det så att ingen vi vanliga människor huxar slett inte om det, men det tar inte på sig här som kanske röjna att finna av vad händer i morgon. Så det är vanskligt. Men så här kunde inte, alltså inte att huxa tankar att det får hända så läst. Ja. Och så säger han här, Vånberga lören syrker, vånträje fallnar. Allt det som avvar så hjärstans kläa soffa nu. Tackna ett glädjan av trommon och bättelten gängren av tajmen vi fäcknast. Tackna var glädjejaumor sittarna. Det sidan nu kvöva vid vunsteipe. Boskor en störste dricker tajmen och vi dräcka han. Och nyrriven lika bojeren och ajen stankter kvarthus. Ikke släpps in. Og gøtene vena deg som vojne. Alt det harven, borsterfrøyt, alt frøye ur landen. Dette her hever nu spekliga bevega seg og synder inn i det som stender i 17. Thessalonikerbrevet, kapitel 2. Og lukka som det är vi att man huxar om minnesfelare och det som var till orkos till och
Och skriften blir också akt efter tajmon. Hur det ända av lösöjta. Och så efterfylja tryggtorra. Och tryggtorra kommer att leva fram här och i 17. Thessalonikerbrev. Kapitel 2. Alltså. Hur så tar helt och ett kvar tar för sannföring tar hött och om jag säger. Så står tojorna som vid liv och ja. Och han säger nästa bojhästen i breven att lät jag omkan 3 vers och i öron kapitel 17 så långt brev. Lät jag omkan där att det kan näkran ha. Och så säger han först maj och frafalle komma och synta mävren stod jag fram för täpingasonren. Han som sett sig emot i ötlån och uppom allt det kallas god eller halvtjudomor så att han sätter sig i tempelgods och säger sig själva vara god. Och det är något släkt vid det. Du nämnde ju om Josef Sanchez. Ja. Säger sig själva vara. Akkurat, ja. Han är den samma här, ja. Ja, och så säger han som ser sig mot i ötlån och uppom allt det kallas god eller halvtjudom. Så att han sätter sig i tempelgods och säger sig själva vara god. Minnas tid ikke at jeg sier tikkum etta medan jeg enn vær tjatikkum, og nå tid vita hva jeg heldur om natt. Så han skal ikke støya fram, for en at høy syn. Til løgnen må lovløses virka langkur. Først må han som nå heldur attor færa venn, og ta skal en lovløses støya fram, han som Herren Jesus skal drepa vid anta mossens, og gjør at lunches vi åpenbæring kommer så inn. Og så sier han, kom hans ravere etter sterske og viskan satans, vi hadde måtte linar, og teknon og ondtron. Og tar sett ofte etter her, til minnes det tar 4, at det som helder attor, og som ferie av venon, at det tan ante som nå oi samkommende. Ta jo så anten ferien av stedet vi okkon, Åren han stigen fram och trångtar det när kommer så en trångtar tois som inte är så en heimren var skaptor alltså säger han oss ni. Ja. Och jag har fler för lucka som vänt åter in och det här hur så vore det men det var inte bara Herren Jesus säger till att sonen visste inte hur akkurat det var alltså. Det han var att göra. Bara färgen visste det, säger han. Ja. Och att det är så hon och lukta säga. Tog jag att han gör sig omkant till klockan själv. Han ompå i han som har sänt han. Nere i hjörna. Att täcka bort sin tamsens. Och en underfotland hårt. Ja. Jag minns för nu också några år sedan, 15 år sedan det här och där. Jag satt en morgon på loften och läste akkurat det här. Ja. Og så får tanken til meg i gang til eisene. Så jeg nå lest tror jeg første versen her. Han sier, nå vi vil ikke komme Herre okkara Jesus Krist, og at vi skulle være savnet til hansere. Bia vi tikkum brøver. Ikke være skjøter eller at vi gjør ørvere eller rea. Kvarst vi noen anta, nærkere tale eller noen brev som skal være fra okken ens, og det er Herren stå for dårene. Det er de ångan døra til, her leste jeg fra, det er de ångan døra til kunne nærkere hatt. Og så sier han, først må jo frafattelig komme. Og synda med han stod fram for täpingasjonen. Og det vi frafallen her og i fenga i med, tog jeg også i hva det for frafall? Hvor fettler fra kvarjona? Og så det som jeg ofte har hørt, eller fæta, eller skilt, at så er svært å fæta, jo, det til at samkomma, eller kyrkjan kan kalla det, hun får fettla fra, og æren alt det henter, ja. Okej, så får tanken inte mer återgång till här vi har också. Ja, men kvar fettler hon från? Det är spännande nu. Så ja, kvar fettler hon från? Ja. Och till liksom allt det naturliga är alltid så huxa allt det ringaste. Jo, hon får fettla från gott, ja. Jag också tanken kan det vara till hon fettler från hemmen om. Till så hon kvarver, ja. Försvinner. Så gör det ett heja så tjocka amplified bibel. Og så får jeg slå opp i henne vita om akkurat år var her. Og det var det faktisk da. Tog at her står stendt at først må jo frafattelig komme. At det kan eisne omsettes at først må jo fra ferien komme.
Och till en öle månader av här som bavon tänker nog faktiskt så kände jag att för mycket vi kommer att läsa det att ta jag läste som frafärden ta stämma det mera vid det som är här finns in här att ja man samkomman för att fettla från hemmen alltså. Ja. Och så för allt det här hända. Så går gratis ut alltså. Ja. Och det alltså I har tagit stämmer öle väl vid det som Paulus säger här i hela tiden. Han vänder ju åter till att det här att och nu till vita kvar det helt från åter. Så han ska inte stöja fram för att ta så in ja. Till lögn om lawlöses viskar långt. Bäst må han som nu helt åter färre av vännen. Och ta ska en lawlös stiga fram och han anten som akkurat pantera. Och tøy vill man bruka det ord att han akkurat pantera. Så han akkurat tryckt. Han släpper inte stinka av utan okkom. Han må ha okkom vissar ta I han för. Ja. Så det ja. Att det Jag kände bara så att det blev lagt upp för mer ta I läsa det. Jag har inte hört att det beinlagt jo. Jag har alltid nästan att akkurat var som jag kan inte minnas kvar men från helt unga dövon kanske inte så unga som du men kanske 16-17 år. Ja. Och så nu är jag är äldre än du som du säger Jan 16 eller vad det är. Och detta var ju tog in att efter åren är 16 alltså. Ja. Då var det öden fram. Vi är för skola och i 45 på 18 krutchetla. Om det tog innan krutch ända, ja. Och han röringar som vi är ojta, minns det väl, och böckerna, så Victor tidsen eller lätt nätter, och RFR, och när lyftes var inte, där var det ordentligt att ha läsnar och ordentligt att det var, som man råknade i. Hetta var råknade i. Att det var blivit nu, va? Ja. Det är jag inte vänner vi. Men det tycker inte bort det verkliga. Alltså, då jag bok som ut som är som tar böckerna då. Och det var egentligen spännande att leva att samtalen någon fortsätter alltid i kursen och det linje staven det heter konstigt möte. Det är på andra matarna. Ja. Det var intressant var det. Jag minns Steinar för att Osvald vi då samsmöter och han bjöd mig in till Nottra och så kom en ekve med in och han har ju att han så gav han nog snack om politik och så säger alltså gå vi vinner inte för han nu snack om politik. Kom vi stack upp att det även jag möter någon. Det var alltså det har inte vi att dra det. Det är tojerna som var ta. Ja. Så alltså det är bara så omättad jag gott att här var det i tanken någon alltså. Alla tojerna, så det heter ju akkurat lov. Det heter akkurat eviga tillvara. Som är långt att börja här i trygg, va? Ja. Helt visst. Men det är för mig jag vet att shot mig det här ingredienset ju så hackneck och här som är vi i min vatten och jag måste säga akkurat mer det skapade en öle åtta i mer neck. Ja. Och men men det har tydning för mig. Det kom så till sättningen, syns sättningen i min liv. Det var detta att hela anten. Ja. Alltså jag upplevde han innan och mig. Detta som Jesus talar om. Detta som brövene talar om. Detta är snacka som vi har från någon öron. Ta jag upplevde han verkligheten. Ta fick en tryckleika in och mig som ingen kan röra. Ingen kan nästa. Det må jag också säga att det är tubblat jag inte att de inte har för 16-16 år igen. Och spela med ta var det hjärtamal, det var också annat uttryck du brukte, ja. Ja, jag alltid kallar det hjärtamal från början nu, men vi gör det bara på annan mat då. Börjar vi. Ja. Och du ringte och spurgade mig och jag kunde vara en spacerton Lian Hals eller jag kunde vara alla möjliga ställen. Och så säger det bara i telefonen, och så är så färd när jag är in i hamn och till ringer. Jag säger, Kari om han var till Linten. Så säger du, ja men så kan du komma in och se det. Och här startade av här sändningarna. Ja. Och han mötte mig att han nu och jag var i hamn och i det, och han kom inte av in.
nettopp när det vi är och kostar vi är och sport och in till att det är. Jag ser vi enda personen, jag ser det var en fantastisk tog för mig att det öppnar sig näka som är ångkant jag drömt om kunde hända vid Mojnoliv. Tog ju upprona var i äckliga smägen och tillbaka hilten och tråkade mig ångkant fram med hjärta så till näka. Men ta hänt jag det här att Daniel ringer då. Och han vill ha med alltså, och så bjöd han mig in i linterna. Och så säger vi ända på själv. Jag var ångkade mer knutter till linterna än det var knutter till Daniel. Men det var så gott knutte. Tog jag att här var det två livande personer. Ja, akkurat. Som knutte sig samman och i häsen. Som vi tar hit då, radio och bøgnløys. Ja. Og særlig at jeg vil bøgnløys løste med øyne. At jeg visste jeg måtte gjøre det opp til goden her i andan og styre meg. Det er så helt gale hvis jeg bare får å prate. Og det gjør det han. Han gjør det ordentlig. Och han gör det alltid. Och han gör det alltid. Ja. Och jag tycker att han alltså det är samförd han gör det för öll. Ja, det gör han för öll. Och det här kommer bara så att till rocknestick-joken. Om att tåla rockna vi honom. Ja, akkurat. Ja. Och det är verkligen alla de nöjgar som vi har nämnt där och i brövnen. Det är en spurning om att tåla rockna vi honom. Du vet ikke av det naturlige, ikke noe av den andalige gaven, eier vi ikke selv og jokken, men så ikke kommer det alltid til det, at det som vi ikke eier, som man sier her, likhammer er det vegna syndene, det er det som anden kommer vi, han er lov, og han ja, og gjør akkurat deilige likhammer livande, så er det at vi kunne brukast ut fra det andalige perspektivet vi at lyta av heila i andan. Ta det ikke nok vi at bare bruka vite og så røyna rakne ut fra årene. Sjalt med året er ounverligt. Men vi kan ikke bruka akkurat vit til å rakna året ut. Det er bare heila i andan som kan lete året. Det blir utrakna. Ja, det er nemlig det. Ja, men to tar han sier her glatt fra honom at ta en og lovtekkere i andan. Ja. Det är så att det apotekare varianten. Ja, akkurat ja. Det är det som jag tänkte på. Huskar så väl in till det här. Ja. Ätborden, ja. Jag har alltid blivit omtresen här så jag har inte alltid att läsa bröven i köknen. Ja, åra lär ju i bröven. Det är helt annat än till drömmer om. Det är om löven tjock och tryckvant jag gör den. Och det vi appor att göra, det vi spök för att göra, det vi allt möjligt att göra och så allt det som det inte är att träta. Hör du det här? Ja, han sitter här i Galaterbrand 5. Ja. Och att här att han trossar om verkhalsens och avväxt andans. Han säger men avväxt andans är kärlek, glädje, frier, längma och mildläge, gaska, trofast, spök för frahalt, måte slukon loven inte. Og de som høyrer Kristi Jesus til hava krossfest holdt vi listen og gyrnton tess. Så sier han i vers 25. Ta og vid liva og i andanon, så let i eisne ætbor okkara vera og i andanon. Og så er det interessant, hva er det så han så legger den da? Det eneste han legger den da, at han har sagt det er, let dere ikke troa etter tomar i ære, så vid etja hver annan og øvunda hver annan. Så att det är helt tydligt att det här vi andas avväxt det här vi okkara mänskliga relationer att göra. Hur vi är i för kvar nörron. Ja, men helt tydligt det är att om det ettnast har han vi antar någon. Jag lär också alltså att hela om han som tar kvarter upp eld och han ger mig salerna sälla som ligger syntenes eld. Och han bryter ner och hjärsta sinne allt ja. Men själv hon ta båskapar börste sig inne som var en hjärta fjärna. Helt du inte alltid röns övernskökt?
Ja, det kan man det vara. Ja. Tog tryck vi att point att han har tagit liv och i andan och så lät jag oss ner appor och graver i andan. Och han brukar ha det i åkon. Han blandade själva på varianterna. Lät i åkon inte tro att det tog man gör. Alltså, som om att han för alltid när så. Men det är det vita. Ja. Så vid ett kon annan och överkonan. Och jag har funnit ju till att tog att det är lov mot det andan som han skriver. Det är på ett bord i andan. Okej, lov till jordan till i andan. Detta bara ser man så att det får nek, va? En torsdag där. Ja. Ja. Ta hvis du som man en tryggvande alltså inte ta känner snällt till honom så hållt honom att färra fram vid här på att lugga som att lägga det blinda boken in onkla loj som du inte vill färra till han oförtid. Ja. Och då tryck vi att jag nämner att det kommer fram och hämta något. Att han säger böjna vi lät jag och inte tro att man gör. Ja. Ja, och tack ett vers att ur kapitel 18 då. Ja. Och till det 8 att han som så i hållte så någon skall av hålten hästa öjing, men han som så i andan skall av andan hästa outlov. Och ja, så inte så eller länge så jäkt upp för mig att det är så och i hållte så någon. Men alltså principet är ju så att det är ju att man lägger ut fraser, och så har vi är också vis mitt förhåll till människor till döms till tönvär att är så i hållt någon att är runt jag får övundna framåt här eller är runt jag övundna till så att och ta ett nice då kan det hänt ju så är hästa atter av tynnar vreje eller kväda vara så tror säger han att han så i hållt någon alltså in i andra människor ja men du släpper hästa till atter och sajing och häst häver till vissar att du får ta fler från atter. Att det är bara så. Men så säger han, men han som sår i andan skall av andan häste outlov. Det vill säga att så har vi av andan in i livet tjack för en öron. Ja men så hästar eisne till atter vi väldiga skickningar. Men då, när jag sjukhus någon slags, så upplevde jag akkurat det här. Det är så öginsarna att tåret var höra så åpenskara över sier alltid med. Alltså, det är kanske ett misslyckast att du sitter här och bier harst och gärsta för skommorna. Och så säger han i så versen något. Lät jag kunde inte tröttast av att göra det gav. Då vi skulle hästa och i söjnetåg så satt som vi gav tjupät. Akkurat, ja. Akkurat det här uttrycket. Ja. Och så ska man visa hans snedje känslan och natter och få där att tia och skamma sig. Men det gjevas inte. Nej. Det gjevas inte. Ikke så lenge vi er her i likamnen, så. Og tøy halt jeg sjálfur at han tilstander vid det og i dårdene. Det er utrolig spennende at være opplivet. Du har ikke av tøy. Jeg vil bære til altså. Det er godt. Også der til. Ja. Men jeg husker faktisk, vi kan ganske enda ut i at nettopp tøy at det er heller ångat i pæta, så lenge det er jo i likavn, og tøy må vi halt av fram av rokna som god roknare. Ja, det er eise. Ja. Ja, rokna til som herre roknar, sier han her. Trykva, høyra best trykva. Alt er gjørst, alt som gjøras kan. Trykva, høyra best og trykva. Løyd av herrens år, og rokna til som han. Ja. Så at det er ikke fremmant. Nei. Ja. Ja. Skal du begynne bønns av Jokken Paul? Herre, takk for det at vi kom til å si til enda tøymann, og han rann kjøtt. Og det er alltid godt, det tøyer renner kjøtt. Og vi der det gøyva. Tøy at jeg ser, Sankre sier stund, han har løyta, men betar ikke øy. Og hvor godt det er her jeg løyta til. Det gjør så nekv.
ta ber och när fri som inte Anna. Så segna Daniel och segna till Anja och segna till dig som inte är inne i sån rummet som viskar samman i som värsta och färger. Och segna okra karo, tjona fällavar och segna okra bötn och bötn och länka var bötn om det är det här. Gåve färger vi lägger dig ödlina till hjärsta och tacka för det. Så ryker i miskon till värsta möte i okkom. Och hon äldar alltid upp här. I Jesu navn, amen. Amen. Så var heseparsten av Gjerstamal kommet enda, og vi færre at takka fyrir okkon, og vi Anja Hansen, som tek seg av å filma, takka opp og redigera, Ronny Pettersson, som tek seg av det ljøtekniska, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hesfer. Og la meg bare legge til at parster av Gjerstamal som har vært, der kan stå finne av Iktus Sjønvars på YouTube, og her kan du sitte til parten som har vært, og hesten parten kommer eisen være her, og hesten parten kommer eisen være senter av Kristelig Kringvarp. Så en affær. Tusen takk for Jesper.